Jag håller mig till dagens tema. Jag har ofta gjort det här i Kungsbacka. Och det är nådens gåvor. Och då ska vi börja med att se lite närmare på grundtextens ord för nåd, tänkte jag. Med början i hebreiska gamla testamentet. Chen betyder nåd, välbehag, ynnest, favör. Och en oförtjänt gåva, det är ju det vanliga uttrycket hur vi förklarar nåd kortfattat, en oförtjänt gåva. Roten till chen är chanan, som betyder att förbarma sig, att ge nåd, visa nåd, att vara nådefull. Att vara nådefull, det är det som Gud säger om sig själv, att utöva barmhärtighet. Och bildligt beskrivs ordet att böja sig ned och visa välvilja mot en som är ringare. En som är i nöd. Och för mottagaren ett välmående tillstånd. Det finns ett annat ord, chesed, på hebreiska, som ofta översätts nåd i vår svenska bibel. Som också betyder barmhärtighet, medlidande, kärleksfullhet, godhet och trofasthet. Så går vi till Nya testamentet. Där har vi charis eller charis. På grekiska, som översätts nåd. Och här beskrivs både Guds välbehag, hans välvilja och hans välgärningar. Jag återkommer till det senare. Det här säger ju, ja, charis förresten har samma rot som ordet på grekiska som betyder glädje. Kairo eller kara. Och det säger ju detta att den djupaste glädjen, den kommer ur Guds nåd. Att vi är älskade av Gud. Och så har vi ordet nådegåva på grekiska, karisma, som betyder ett utflöde av nåd. Karis, nåd, oma, ett utflöde. Och det kan vi jämföra med frukt. Det brukar sägas det är överflöd av liv eller överflöd av sav. Jag vet inte om det stämmer, men någonting är det av överflöd i alla fall. Och Jesus sa att han har kommit för att ge liv, överflöd av liv. Nåden, Guds nåd, står i motsats till gärningar och förtjänst. Vi blir frälsta och får gemenskap med Gud av nåd, inte av gärningar. Och nåden står i motsats till prestation. För vi får lära oss att tjäna Gud, följa honom och lyda honom av nåd. Inte för att prestera eller för att duga. Nåden är också Guds kraft i den helige ande att göra Guds vilja. Och vi läser i första Korintherbrevet 15:10, Paulus ord. Men genom Guds nåd är jag vad jag är. Och hans nåd mot mig har inte varit förgäves, utan jag har arbetat mer än de alla, fast inte jag själv, utan Guds nåd som varit med mig. Och det här var inget skryt av Paulus, utan det var så. Han hade fått så mycket nåd så han kunde ge vidare det han hade fått utan att förtjäna det. Hur får då vi Guds välbehag? Hans nåd över våra liv. Ja, det får vi genom att komma in i Guds förbund. Och då går vi först tillbaka till Gamla testamentet. Och den första punkten av tre, det är utkårelsen av nåd som jag vill ta upp. Det utvalda folket. Och vi läser i andra Mosebok 19 från vers 3. Och Moses steg upp till Gud. Då ropade Herren till honom uppifrån berget. Så ska du säga till Jakobs hus. Så ska du förkunna för Israels barn. Får vi göra en liten paus där? Jakob fick ju ett nytt namn. Han fick heta Israel, som vi vet. Efter den där kampen med Gud för att få ett ödmjukt hjärta i Peniel. Men namnbyte, det betyder en ny karaktär. Det har betydelse när man får ett nytt, fick ett nytt namn. Och Jakob som betyder bedragare, som syftar på den fallna naturen som vi människor har efter syndafallet. Så fick han namnet Israel som bland annat då betyder Guds prins eller Guds kämpe. Och så vers 4. Ni har själva sett
vad jag har gjort med egyptierna och hur jag har burit er på örnvingar och fört er till mig. De hade ju fått se Guds omsorg och Guds beskydd, stora och mäktiga, märkliga under och tecken när Gud förde dem ut ur Egypten. Och jag vill också lägga till det här med namnbytet där, att det var ju ett profetiskt detta. Jakob som blev Israel. En ny natur, en ny karaktär. I Egypten hade slavdrivarna och plågarna kommit på skam fullständigt. Men det var också en strid i den andliga världen. En väldig strid som hade utgått där. För varje folk, varje nation hade ju sina gudar som man tillbad. Eller avgudar som man tillbad. Och när Gud la de här plågorna på egyptierna, då var det direkt konfrontation och utmaning mot Egyptens alla avgudar. Och Gud visade här egyptierna att deras så kallade gudar var fullständigt värdelösa och fullständigt maktlösa. Men jag tänker också att Gud här också visade att han är inte bara Israels gud. Han är inte bara Gud för just Israels folk, utan han är den enda levande guden. Det här visar Gud genom sitt handlande. Han är Gud över allt och alla, över allt skapat. Och vi vet också gång på gång, vi ser olika fiendeländers fiendefolk sen, som var fiende mot Guds folk, mot Israels folk, hur de fruktade för Israel. De fruktade på grund av Israels Gud. För ryktet gick ju och man visste om vad som hade hänt och vad Gud hade gjort och uträttat. Bakom dessa avgudar döljer sig onda andar, demoner, vet vi att Bibeln talar om. Andefurstar och väldigheter i mörkret, men dessa har ingen makt mot himlens Gud. Vers 5. Om ni nu hör min röst och håller mitt förbund, skall ni vara min dyrbara egendom, segulla på hebreiska, framför alla andra folk. Ty hela jorden är min, så sa Herren till Mose. Herraväldet över jorden är Guds. Han äger allt som han har skapat. Och under Guds herravälde var det meningen att Eva och Adam skulle råda över djuren och naturen. Det var det uppdrag de fick. Men utan Guds ledning och utan hans nåd så ser vi väldigt tydligt idag hur det går med den saken. När inte Gud får vara med. Ni skall för mig vara ett rike av präster och ett heligt folk, sa Gud. Alltså ett folk som är avskilt, heligt, är avskilt. Det är unikt för Guds goda syften. Annorlunda än alla andra folk. Detta är vad du ska tala till Israels barn, sa Gud. De ska vara min dyrbara egendom. Och det här ordet segulla eller segulla, det betyder en alldeles speciell skatt. Som en juvel eller en ädelsten. Min privata ägodel, sa Gud. De ska vara min speciella skatt. Som min privata ägodel som har ett alldeles speciellt värde. Och som jag har en speciell tillgivenhet till. Det är vad ordet kan beskrivas som och syfta på. Gud utvalde här ett folk som sitt eget. Och det kallas Guds egendomsfolk. Som det också står i Svenska Bibeln i Femte Mosebok. Och de utvaldes av nåd utan att förtjäna det på något sätt. Gud valde. Men Israels folk skulle ju inte bara tro på Gud utan också leva i en nära gemenskap med honom. Gud ville föra dem in i sina löften, i sina goda syften och i sin plan. Som ett föredöme, ett tecken för alla andra nationer. Och villkoret var och är viljan att lyda Gud. Så vi läser vers 7. När Mose återvände kallade han samman de äldste bland folket och delgav dem allt detta som Herren hade befallt honom. Allt folket svarade med en mun. Allt vad Herren har talat vill vi göra.
Mose gick då tillbaka till Herren med folkets svar. Nu är det inte så att Israel var Guds egendomsfolk och nu har vi tagit över den rollen. Nej, det står i Romarbrevet 11:28. I fråga om evangelium är de fiender för er skull. Men i fråga om utkårelsen är de älskade för fädernas skull. Ty sina gåvor och sin kallelse kan Gud inte ångra. Så Guds kallelse till Israel, det judiska folket som det är idag, Israels folk, det står kvar därför att Gud är trofast i förbundet. Och det nya förbundet, det vet vi i Jeremia 31:31, det slöts med Israel och Juda, står det. Nu var det ju så att Jesus blev en stötesten för många Israel, för många av det judiska folket. De snubblade på stötestenen, skriver Paulus i Romarbrevet 9. Därför att de sökte rättfärdighet genom gärningar, genom prestation, och ansåg sig goda tillräckligt inför Gud. Men rättfärdighet kan ju bara uppnås genom tro och förtröstan på Jesus och det han har gjort för oss. De judar som tog emot Jesus, de utgjorde ju den första församlingen i det nya förbundet som vi läste om i apostelgärningarna. För Gud, skriver Paulus, hade en kvarleva också på den tiden. En rest, precis som på Elias tid i Gamla testamentet. Och de judar som förkastade Jesus, de blev utestängda ur förbundet. Eller snarare, de utestängde sig själva från förbundet. Sen kom väckelsen bland hedningarna, som började egentligen med Cornelius, som var romersk officer, och hans hus eller hans familj. Och det står i Apostlagärningarna 10, och vi läser vers 34. Då började Petrus tala: nu förstår jag verkligen att Gud inte gör skillnad på människor, utan tar emot den som fruktar honom och gör det som är rätt, vilket folk han än tillhör. Och sen går vi fram till vers 44. Medan Petrus ännu talade föll den helige ande över alla som hörde ordet. Alla troende judar som hade följt med Petrus häpnade över att den helige andes gåva blev utgjuten också över hedningarna. Ty de hörde dem tala med tungor och prisa Gud. Jag tror att vi behöver påminna oss om detta. Vi har ofta oss själva, vi kristna, i liksom centrum på något vis. Men när vi går tillbaka och ser, wow, det här var så stort för judarna innan de förstod, det gäller hedningarna också. Och så skriver Paulus, som kallar sig hedningarnas apostel, för det var ju det han blev framför allt. Han skriver om Kristi hemlighet i Efesierbrevet 3 från vers 6. Den innebär att hedningarna i Kristus Jesus och genom hans evangelium är våra medarvingar och tillhör samma kropp som vi och har del i samma löften. Och detta evangelium har jag blivit satt till att tjäna i kraft av den gåva och nåd som Gud har gett mig genom sin mäktiga kraft. Ja, på grund av Jesu försoning, ordet gåva här kan också översättas offer. Det har med offer att göra. Jesu offer på Golgata, hans försoning, var ju det, tack vare det som Paulus hade blivit förvandlad från att vara Saulus, som betyder den krävande, dike eller död, betyder namnet. Han var full av hat och modlust mot Jesu lärjungar, så beskrev han sig själv. Men så fick han möta Jesus och blev Guds ödmjuke tjänare, Paulus, som betyder liten, eller den lille. Han blev liten i sig själv, fylld av Guds kärlek och nåd, Guds mäktiga kraft. Utkårelse av nåd. Det andra är då frälsning av nåd. Guds nåd är ju bevisad genom att Jesus har sonat våra synder. En oförtjänt gåva, Guds förlåtelse och gemenskap med honom.
Och Gud älskar oss utan att vi förtjänar det. När vi tar emot Jesus som vår frälsare, då vilar, här kommer de här tre orden, Guds välbehag, nåd över oss. Guds goda vilja, hans nåd som välvilja leder oss. Och Guds handlande, hans nåd, hans välgärningar är alltid gott. Och undra då på att Gud sa till Paulus, min nåd är nog för dig, för kraften fullkomnas i svaghet. Nåd, Paulus, är allt du behöver. Nåd är allt du behöver. Min nåd är det nog, för kraften fullkomnas i svaghet. Min kraft, säger Gud här, den uppnår sitt mål. Den blir perfekt, den leder till mognad i din oförmåga, i din svaghet. Här ingår svagheter, kan vara mycket olika saker. Men det ingår sjukdom. Det kan vara psykisk sjukdom, det kan vara fysisk sjukdom. Guds kraft når alltså sitt mål i livets svårigheter som vi får gå igenom, säger Herren här. Och vi läser i Romarbrevet 8:28. Vi vet att för dem som älskar Gud samverkar allt till det bästa. För dem som är kallade efter hans beslut. Det här ordet beslut, det är lite märkligt. Det betyder syfte, Guds syfte eller Guds plan. Protesis på grekiska. Men ordet betyder att ställa fram för ett syfte. Och när man slår upp det grekiska ordet i en biblisk ordbok, då står det att det används bara om skådebröden i det heliga, i tabernaklet och senare i templet. Skådebröden, ja, det var 12 osyrade bröd som man på Guds befallning till Mose fick baka. Ett bröd för varje stam, de 12 stammarna, som ställdes fram i det heliga på ett bord av trä som var förgyllt utanpå med guld. Ovanpå bröden skulle det stå rökelse som ju symboliserar bön. Och de här bröden kallas Herrens ansiktes bröd eller Herrens närvaros bröd. Och 12 är ju också förbundstalet. Symboliken kan vi se från olika vinklar. Jesus är livets bröd som uppehåller och mättar sitt folk. Jesus är medlaren för det nya förbundet genom sitt blod. Men skådebröden symboliserade också att Guds folk alltid i evighet är inför Guds ansikte. Och att Gud vill ha en nära gemenskap. Särskilt i bön, rökelsen, med sitt folk. Och rökelsen, det var ett eldsoffer, står det. Gud har tänt sin eld, andens eld, i våra hjärtan. Och han vill att bönens ande ska brinna i våra hjärtan. Allt av nåd. Det beskriver också den speciella gemenskapen vi har med varandra som tror på Jesus. Och det firar ju vi då och då i den förbundsmåltiden som vi kallar nattvard. Så står det i tredje Mosebok 24:8. Sabbatsdag efter sabbatsdag skall man ständigt lägga upp dem, alltså de här bröden, inför Herrens ansikte. En gåva av Israels barn till ett evigt förbund. Och jag vill jämföra med Romarbrevet 12:1. Frambär era kroppar som ett levande och heligt offer som behagar Gud, er andliga gudstjänst. Och våra kroppar, ja, det är både ande, själ och kropp. Allt vi är får vi frambära. Det var bara prästerna som fick äta bröden när de byttes ut varje sabbat. Men löftet är ju uppfyllt i Jesus Kristus.
Och därför talar vi om det allmänna prästadömet, att vi alla är präster. Ett rike av präster som löftet var när Gud utvalde Israels folk. Ett heligt prästerskap, skriver också Petrus om i sitt andra brev. I Apostlagärningarna 11 hade många greker, alltså hedningar, kommit till tro på Jesus. Och det står i vers 23. När Barnabas kom dit och såg vad Guds nåd hade uträttat blev han glad och uppmanade dem att hålla sig till Herren av hela sitt hjärta. Här är samma ord som används för skådebröd, protesis. Det står i gamla översättningen med hjärtats fasta föresats. Att ställa fram för ett syfte. Man kan nog säga så här. Lev som skådebröden inför Herrens ansikte. Låt det bli din livsplan. Låt det vara din livsplan, ditt livsmål. Låt det bli ditt fasta beslut, ditt hjärtas hela syfte. Att alltid hålla dig till Herren. Överlåten åt honom och till hans plan för ditt liv. Fortsätter Romarbrevet 8, vers 29. Till dem som han i förväg har känt som sina har han också förutbestämt till att formas efter hans sons bild. Han har begränsat eller markerat i förväg, betyder ordet. Jag går inte in på det djupare, men Gud har alltså en speciell plan för var och en. För att sonen skulle vara den förstfödde bland många bröder och systrar. Och det är den process som Gud gör i oss. Med vårt gensvar och samarbete. För syftet är att Jesus ska förhärligas i och genom oss. Inte att vi blir små kristusar, så att säga. Men att Jesus själv ska förhärligas genom oss i våra liv. Och här måste vi jämföra med orden i Efesierbrevet 1 från vers 3. Välsignad är vår Herre Jesu Kristi Gud och Fader som i Kristus har välsignat oss med all den himmelska världens andliga välsignelse. Liksom han innan världens grund blev lagd har utvalt oss i honom för att vi skulle vara heliga och fläckfria inför honom. Kan vi förstå att vi var utvalda innan världens grund var lagd? Det är lite hissnar för våra tankar, eller hur? I sin kärlek har han genom Jesus Kristus förutbestämt att vi ska tas upp eller adopteras som hans barn enligt sin vilja och sitt beslut. För att den härliga nåd som han har skänkt oss i den älskade, alltså i Jesus, skall prisas. Så fortsätter vi där i Romarbrevet 8, vers 30. Och dem som han har förutbestämt har han också kallat. Ordet kan översättas kallas vid namn. Han har kallat dig vid ditt namn. Och dem som han har kallat har han också förklarat rättfärdiga. Vi är förklarade förlåtna, oskyldiga, fria i domen. Och den som han har förklarat rättfärdiga har han också förhärligat. Och det här ordet förhärligat kan översättas att erkänna och sätta in någon på en hedervärd plats. Det är fint det. Ja, vi får lära känna Gud som han är. Det har ju med härlighet att göra, att lära känna någon som man verkligen är. Vi är Guds barn och arvingar enligt löftet. Det är vår position. Men här är viktigt att vi förstår det här rätt. För det står att Gud vill att alla människor ska bli frälsta och komma till kunskap om sanningen. Första Timoteus 2:4. Gud vill att alla ska ta emot nådens gåva som är Jesus Kristus, Messias. Det är inte så att Gud utväljer vissa och dömer ut andra. Guds nåd gäller alla. Men alla vill inte. Och Gud har gett oss en fri vilja.
Det här betyder att ingen människa behöver gå och tvivla på, men jag kanske inte är ämnad till frälsning, jag kanske inte är ämnad eller utvald att bli frälst. Alla är utvalda, alla är kallade. Alla människor. För ibland hör man i samtal någon som går och tänker så där. Man är påverkad av någon lära och så undrar man, jag kanske inte är meningen att bli frälst. Jo, det är du. Du behöver inte tvivla på det. För det finns ingen som inte är ämnad och förutbestämd för Guds plan. Och alla som tar emot är förutbestämda till att kallas, att formas, att förklaras rättfärdiga och förhärligas i Jesus Kristus. Den fria viljan gör att vi har ett ansvar, men det gör också att Gud har rätt att ställa oss till svars för våra val. Hur hade han annars kunnat döma om vi inte kunde välja? Det är ganska logiskt och ganska självklart. Men det finns dagens kalvinister, ni vet, predestinationsläran. Där förnekar man den fria viljan. Och det är ju alldeles helt emot Guds ord. Och visst finns det bibelställen här som man kan uppfatta så, men då är det viktigt att vi läser helheten och summan i Bibeln så vi förstår rätt på rätt sätt här, vad Gud säger. För Gud är allvetande, allsmäktig. Han är allvetande. Han vet om våra val i förväg, men han har inte förutbestämt våra val. Gud vet framtiden. Från början till slut är därför han kan tala om och visa oss framtiden genom löften och profetier och det profetiska ordet i Bibeln. Han vet. Och Gud kallar, han manar, han påverkar människor, men han tvingar ingen. Han kan övervinna oss med sin kärlek. Som han gjorde med Saulus som blev Paulus. Men Saulus måste också göra sitt fria val och säga ja till Jesu kallelse. Och att säga ja till Jesus, det är ingen prestation. Det är ett viljebeslut. Gud kan också varna människor, men han respekterar alltid den fria viljan. Och det måste vi också göra. Respektera andra människor och deras vilja och val. När Gud förhärdar någon, som det står om i Bibeln, då är det en konsekvens av att den människan gång på gång på gång redan har förhärdat sig mot Gud. Det är inte så att Gud först förhärdar någon. Nej, den människan väljer själv först att förhärda sig gång på gång. Och Gud kan ge många, många chanser. Men när man ändå står emot så, då kan det gå så att Gud förhärdar. Det gjorde han med Farao. Det gjorde han med kung Saul till exempel i Gamla testamentet. Vi går till Hebreerbrevet 3 och vers 13. Uppmuntra varandra istället varje dag så länge det heter idag. Så att ingen av er förhärdas genom syndens makt att bedra. Ty vi är Kristi vänner om vi ända till slutet stadigt håller fast vid vår första tillförsikt. Ja, det är ju bara Jesus som kan förlåta synder och befria oss från syndens makt, står det här. Det är inte bara lite snedsprång eller lite misstag vi gör eller lite fel eller brist på kunskap som en del påstår. Nej, det finns en stark makt som gör att vi syndar. Hur goda vi än försöker vara i oss själva. Och vi sitter alla i samma båt så att säga när det är den saken. Men så går vi till Efesierbrevet 2:4. Men Gud som är rik på barmhärtighet har älskat oss med så stor kärlek också när vi ännu var döda genom våra överträdelser. Andligt döda i våra synder alltså. Att han har gjort oss levande tillsammans med Kristus. Av nåd är ni frälsta. Vi är uppväckta, vi är på nytt födda utan att förtjäna det.
Det är Guds nåd som kallar oss till sig, precis som han kallar Israels folk till sig själv. Petrus brev i Nya testamentet, han har ju två brev, till församlingar. Där fanns det judar, men det var övervägande hedna kristna, om man läser om de här församlingarna. Och där skriver Petrus i första brevet 2 och vers 9. Men ni är ett utvalt släkte, ett konungsligt prästerskap, ett heligt folk, ett Guds eget folk, eller Guds egendomsfolk. Och det gäller oss, för vi är ju inympade i det som Paulus tar upp i Romarbrevet 11, det äkta olivträdet. Allt uppfylls i Jesus Kristus. Men först kom kallelsen till judarna. Där började Gud och så är det nu vi hedningar. Ni som förut inte var ett folk är nu Guds folk. Ni som inte hade fått barmhärtighet har nu fått barmhärtighet. Och det sista som sker när evangeliet har gått ut till alla folk innan Jesus kommer tillbaka, då kommer Israels folk, har Gud sagt. Det utvalda folket, egendomsfolket från början, kommer att säga ja till Jesus, sin Messias, nådens stora gåva. Tredje punkten, utrustade till tjänst av och med nåd. Romarbrevet 12 och vers 3, det är också en av dagens texter. Ty kraft av den nåd som jag har fått, säger jag till var och en bland er, ha inte högre tankar om er själva än ni bör ha, utan tänk förståndigt, efter det mått av tro som Gud har tilldelat var och en. Och i vers 16 här i kapitlet så uppmanas vi att hålla oss till det som är ringa. Vi ska alltså bevara det enkla, enkelheten, uppriktigheten och värdera som Gud värderar. Vi ska uppmuntra varandra, det ska vi göra. Men vi ska bara låta Jesus ensam vara upphöjd ibland oss och ärad ibland oss. Ty liksom vi i en kropp har många lemmar och alla lemmarna inte har samma uppgift, så är vi som är många en kropp i Kristus, men var för sig är vi varandras lemmar. Vi har olika gåvor, här ordet karisma, nådgåvor, allt efter den nåd som vi har fått. Ja, Guds nåd leder oss ju ofta i en riktning i det han har kallat oss till. Den som har profetians gåva ska profetera i överenskommelse med tron. Och här kan ju man räkna in uppenbarelser genom drömmar och syner. Det kan vara ett profetiskt tal. Det kan vara ett rätt ord i rätt tid. Ett tilltal som vi säger till någon, som vi får förmedla. Och det kan vara tungotal med uttydning. Den som har gåvan att tjäna ska tjäna i sin uppgift. Här pekar Paulus speciellt på det praktiska, de praktiska uppgifterna. Praktiskt tjänande. Den som undervisar ska undervisa i läran. Den som förmanar ska göra det i den uppgiften. Den som delar ut gåvor ska göra det utan baktankar. Och i Matteus 6 och 2 säger Jesus att vi ska inte blåsa i basun när vi ger. Den som leder församlingen ska vara nitisk. Och den som utövar barmhärtighet ska göra det med glatt hjärta. Ja, vi ska ju vara barmhärtiga allihop, men tänk att det finns en speciell gåva för att utöva barmhärtighet. En del gåvor sker ju ofta så naturligt för oss genom den heliga ande, så vi tänker inte alltid på att det är en gåva kanske. Älska varandra uppriktigt. Avsky det onda, håll fast vid det goda. Ja, det står inte tolerera eller ha överseende med det onda, utan det står avsky det onda. För Guds kärlek är den rätta drivkraften. Och det står ju också om i 1 Korintierbrevet 13 om kärlekens väg. Och i versen innan, en väg som överträffar, vida överträffar alla andra Guds kärlek.
Så en liten sammanfattning av det. Alla gåvor ges av nåd och är ett utflöde av nåd. Eftersom vi alla har fått nåd har vi alla fått gåvor, nådgåvor. Och vi har olika gåvor och utrustning för att komplettera och tjäna varandra. Vi har naturliga gåvor, men det är först som nya skapelser i Jesus Kristus som vi kan ära Gud med allt. Och det är märkligt. Visst är det märkligt hur Gud leder. För en del år sedan, några år sedan, såg jag tillbaka och tänkte jag, när jag var ung och slutat gymnasiet, då hade jag många intressen som jag tyckte var väldigt roligt att hålla på med. Men det var inget som jag ville välja och utbilda mig som. Jag visste inte vad jag skulle få för utbildning. Jag ville ut och resa. Jag åkte utomlands. Men när jag kom tillbaka många år senare och överlät mitt liv till Jesus, sen dess har jag fått använda alla de där intressena på olika sätt i tjänst för Gud. Och det har bara öppnat sig. Varenda intresse, olika tider, olika sammanhang, så har allt fått komma till användning. Ni har tjänat Gud. Och så gör han. Vi har naturliga gåvor, sa jag. Vi får andliga nådgåvor. Apostlagärningarna 5:32 står det ju väldigt tydligt. Vi är vittnen till detta. Vi och den helige ande som Gud har gett åt dem som lyder honom. Den som lyder honom. Så andens gåvor, de ges bara till Guds barn. Till på nyttfödda och frälsta. Sen kan Gud komma över vem han vill så att den personen profeterar. Men det är en annan sak. Vi har Bileam som exempel. Vi har kung Saul eller överste prästen Kaifas som talar profetiskt, som profeterar när Gud kom över dem vid speciella tillfällen. Bileam hade ju fått en profetisk gåva från Gud men hade vikit av från Guds väg, står det. Så en falsk profet kan fungera i nådegåvor och verka andlig. Därför sa Jesus inte att vi ska känna igen sanna och falska profeter på deras nådegåvor. Nej, han sa på deras frukt ska ni känna igen dem. Det är viktigt att vi kommer ihåg det och tänker på det. Har ni känt er kärlekslösa någon gång? Jag har gjort det många gånger. Tyckte jag väldigt kärlekslös ibland. Man kan irritera sig på saker och man kan irritera sig på människor. Och jag har suckat till Gud. Men vi kanske tror, vi tänker ibland att det där flödet, det där nådens flöde, det ska strömma som en kärleksström genom oss hela tiden. Men så är det ju inte. Det fungerar inte så. Men Gud sätter oss i vissa situationer där han griper våra hjärtan. Och då strömmar Guds ande, då strömmar kärleken. Och så får vi betjäna en medmänniska. Det har vi säkert varit med om allihopa. Och jag tänkte på detta i Apostlagärningarna 4:7 där det står. De förde fram apostlarna och började förhöra dem. Genom vilken kraft eller i vilket namn har ni gjort detta? Det var ju ett under som hade skett. Då, står det, då uppfylldes Petrus av den helige ande och svarade. Då uppfylldes han. I den stunden kom Guds ande. Guds nåd verkar. Och i Apostlagärningarna 13 och vers 9. Saulus, som även kallades Paulus, uppfylldes då av den helige ande. Och spände ögonen i honom och så vidare. Det här gällde trollkaren Elimas som försökte hindra människor där att komma till tro. Som Paulus då tillrättavisade skarpt och varnade. Han blev till och med blind för en tid för att han skulle ödmjuka sig och omvända sig. Den här trollkaren. Här kan man säga att Paulus band det som var bundet. När han talar om vad som är förbjudet, vad som är emot Guds ord. Det är egentligen den ursprungliga betydelsen vad det betyder att binda eller att lösa. Nämligen. Det är en av dagens texter men det hinner vi inte med. Men jag vill bara nämna det. Så läser vi i Apostlagärningarna 13:52. Och lärjungarna uppfylldes
av glädje åt den helige ande. De var redan döpta i helige ande och de var uppfyllda av helige ande. Men just då så hände något speciellt. Då kom anden över dem, grep deras hjärtan. Och de upplevde glädjen i den helige ande mitt i förföljelse och motstånd vid det tillfället. Orsaken till den glädjen där står i vers 48. När hedningarna hörde detta blev de glada och prisade Herrens ord. Och de kom till tro, så många som var bestämda till evigt liv. Och Herrens ord spreds över hela området. Här löste Paulus det som var löst i himlen när han predikade Guds ord till befrielse, frälsning och befrielse, det som är lagligt, det som är Guds vilja. Men här stod det ju faktiskt att vissa var bestämda. Hur ska vi förstå det? Jag vill ge lite annan vinkel på ordet bestämda, som också kan översättas att tilldelas en plats. Att insättas på en bestämd plats eller att ställas i ordning. Med andra ord, de lät sig utväljas när Guds nåd verkade. De lät sig utväljas, svarade ja när Guds nåd verkade och fick inta sina tilldelade platser i Guds rike. Det viktigaste av allt i vårt kristna liv, förutom bibelläsningen, det är ju bönen. Bönen. För som jag sa innan, det är inte alltid så att det bara strömmar och att vi kan tro att det är bara att fortsätta i full fart. Men då behöver vi påminna oss om hur Jesus levde här på jorden. För han drog sig ofta undan i ensamhet, står det, med sin fader i himlen. Och hur mycket mer behöver inte då vi vara i ensamhet med honom för att hämta ny kraft och ny nåd för varje dag. Och då kan vi be med David i salmen och tacka för nådens gåvor. Också en av dagens texter, salm 28 från vers 6. Välsignad vare Herren, ty han har hört mina böner om nåd. Herren är min styrka och min sköld. På honom förtröstade mitt hjärta. Jag fick hjälp och mitt hjärta gläder sig. Jag vill tacka honom med min sång. Herren är sitt folks styrka. Ett frälsningens vän är han för sin smorde. Fräls ditt folk och välsigna din arvedel. Var deras herde och bär dem för evigt. Vi är utvalda av nåd. Vi är frälsta av nåd. Vi är utrustade av nåd till att tjäna Herren. Och Johannes 1 och 16 till sist. Av hans fullhet eller av hans överflöd har vi alla fått nåd och åter nåd. Eller gåva på gåva. Från nåd till ny nåd. Nåd som ersätter nåd. Så får vi leva varje dag. Gud är nådefull. Amen.